Igår spelade OFF sin fjärde träningsmatch för den här säsongen. Och det blev stor seger för oss hemma på Kopparvallen mot Degerfors. Vi var klart det bättre laget och det var vi som tog tag i matchen ifrån första början. Här är det första läget där bollen går ut till Jesper Arvidsson som tar sig runt på vänstersidan och skickar in ett inlägg som kommer ner till Magnus Eriksson som skjuter strax över. Fin prestation av Arvidsson. Men Eriksson hade inte ställt in siktet rätt till en början. Återigen en bra anfall av OFF där Bergström och Eriksson samarbetar. Bergström får tillbaka bollen och sätter dit 1-0 efter bara 3 minuters spel. Strax därefter skulle även tvåan komma. Det är Kristoffer Karlsson som vinner en andra boll. Och får så småningom tillbaka bollen här. Stoffa spelar in bollen till Plig som sätter dit 2-0 efter bara 6 minuters spel. Degerfors hade stora problem med vårt passningstempo i den första halvleken och här ser vi hur man tappar markeringen totalt på Plig som löper väldigt smart in i straffområdet och sätter det i 2-0. Vi hade väldigt mycket boll i den första halvleken och vi visade upp bra passningsspel och bra passningstempo under hela första halvleken. Här ser vi hur vi håller i bollen och bygger upp ett anfall. Här är en ny anfall från OFF där Bergström spelar fram Magnus Eriksson som skjuter strax eller en bit utanför. Det ville sig inte riktigt för Eriksson i den här matchen som verkligen ville göra mål. Här ser vi Degerfors försöka komma till ett anfall men vi vinner tillbaka bollen och Bergström spelar fram till Haris Radetinac som i sin tur spelar fram Oskar Möller som sätter dit 3-0 efter drygt 20 minuters spel. Väldigt fin aktion från vår sida där vi vinner boll på egen plan halva och snabbt ställer om från försvar till anfall. Vi ser här det är 2-3 passningar och avslut. Mycket fin passning där av Haris Radetinac mellan två Degerfors midbackar som öppnar upp för Oskar Möller. Första frisparken som vi drog på oss var i minut 28 och då var det lite tumult uppstod efter det här. Det är Kristoffer Karlsson då som river ner Lalé. Och Lallier ger tillbaka på Kristoffer. Det hela resulterade med att Lallier blev utvisad och Kristoffer Karlsson klarade sig med ett gult kort.
Och trots att det här var en träningsmatch så fick inte Degerfors ta in någon ny spelare här. Den efterföljande frisparken slarvades mer eller mindre bort av Degerfors. Först ett skott i muren och sen utanför. Vi fortsatte att skapa målchanser även i andra delen av den första halvleken. Här ser vi Oskar Mahler spela fram med Magnus Eriksson som kommer i bra läge men får inte in bollen. Målvakten gör ju en bra räddning. 3-0 var ställningen efter den första halvleken. Tre minuter in i den andra halvleken kommer då även 4-0. Det är Amir Soli som slår en hörna som nickas bort. Men Anton Dinnerholm samlar upp, skickar bollen till Plig som vidare spelar till Jesper Arvidsson som slår ett perfekt inlägg. Och där i straffområdet dyker Moberg upp och nickar vackert in 4-0. Vi fortsatte även i början av den andra halvleken spela väldigt bra fotboll. Mycket bollinnehav och här ser vi Magnus Eriksson testar ett distansskott som målvakten räddar till en resultatlös hörna. Nytt anfall från vår sida. Danne Johansson hittar fram till Bergström som med en lång boll hittar till Magnus Eriksson. Eriksson skarvar bollen vidare till Haris Radetinac som nickar in 5-0 till oss. Otroligt vacker passning härifrån Bergström. Vacker anfall hela vägen. Strax därefter var det nära för Radetinac igen. Det är Anton Tinnerholm som tar sig runt på högersidan och spelar in bollen till Radetinac som är så nära att göra även 6-0. Som sagt, mycket nära 6-0. Efter det så slappnar vi av lite grann och släpper in tyvärr Degerfors in i matchen som reducerar här efter ett misstänkt offside-läge här. Det är svårt att avgöra om det är det eller inte men lite onödigt att släppa in Degerfors fram till en reducering. Vi tappade koncentrationen i andra delen av andra halvleken här och skapade inte så där jättemånga farliga målchanser. Här ser vi Eriksson skjuta utanför igen efter bra fint samspel med Amir Solic. Som sagt, vi tappar en del av koncentrationen och tillåter Degerfors att jämna ut spelet något. Fast det är ändå vi som skapar några farligheter här framåt. Det är Anton Tinnerholm och Haris Radetinac som spelar sig igenom bollen så småningom fram till Bergström som skjuter på en täckad Degerfors-spelare. I slutet av matchen så reducerade Degerfors en gång
Och den här gången är det faktiskt dåligt försvarsspel från våran sida här. Efter ett inlägg från högerkanten så tappar våra mittbackar markeringen på Degerforsspelet som nickar in 5-2. Och vi ser att Henrik Gustafsson i målet är inte alls nöjd med det försvarsspelet som mittbackarna visade upp. Det blev dock inga fler mål eller målchanser, utan matchen mellan HFF och Degerfors på Kopparvallen slutade med hemmaseger 5-2.